Hemma hos Tommy Hellberg utanför Eskilstuna finns två kända maskiner. Lil Nalle SM460 och Volvo BM SM868. Sen lägger jag då in lite hjälp då och då efter behov. Men jag kör ut allting själv. Dels med den här gamla 868 och dels med Nalle då. Men den använder jag inte så mycket nu för tiden, för att den andra är ju lite mer modern, om man säger så. Även om den är gammal, för den är från 1970. Och Linnan är från 1966. När jag har renoverat motor och boggelådor och kran och ja, nya däck. Det är rätt mycket gjort på den. Ja, för att börja framifrån då, motorn är då totalrenoverad. Det är med nya kolvar och foder, och sen har jag eftermonterat en turbo på den här, så att då går han ju lite bättre. Och sen bakåt var tydligen konverten renoverad när jag fick in min ägo då, alltså 91 här. Medan då kärran då har jag då bytt, eller haft bägge boggilådorna nerplockade och bytt alla grejer i dem, lager och drev i viss omfattning. Och sen som sagt är det ju nya däck runt om. Så det är rätt mycket pengar ni har lagt i den här, men annars sidan funkar ju. Det är inte originalkran, utan det är påmonterad. Jag tror att det är en 382, jag är lite osäker på det. Men den är eftermonterad, den satt på när jag köpte den. Men den här kran passar egentligen inte så bra på maskin, för det är för lång bom, så att han är lite svårkörd på det viset. Men när man räcker långt och därvidlag så är det lätt att skälpa runt maskin också. 1968 kom Volvo BM 668. Året efter introduktionen hade man dock insett att boxermotorn inte var stark nog, och istället satte man in den sexcylindriga B50-motorn. Därmed var legendaren SM868 född. Den kom att bli en vanlig maskin i skogsbruket och hade kanske nått upp till Blondinens försäljningssiffror om inte Volvo BM i mitten av 70-talet valt att dra sig ur skogen och samarbetet med ÖSA.